Romeo, enligt en ny undersökning här så är du den 59:e mest mäktiga personen i Sverige. Så är det. Kungen, han kommer på en stark 65:e plats. Han är alltså 6 platser nedanför dig. Har du något tips till kungen? Ja, men ja. Var med i det här programmet kanske? Kan vara en bra start. Kungen, du är välkommen. Jag vet att du tittar.